just nu går jag själv i tankarna på att flytta tillbaka ut till Vassunda. Jag trivs allra bäst på landet och börjar nog känna att jag har gjort min tid i lägenhet. Ses vi väl i Vassunda, då börjar vi köra loppen runt här snart och terrorisera bygden. Trivas ypperligt hos mig. Jag ska förvalta den väl.